Hej, jag heter Marie och är sakkunnig inom barn- och ungdomsidrott på Västmanlands idrottsförbund. Upplever du att det förekommer mobbning eller kränkningar eller annat som bryter mot idrottens värdegrund i din förening? Kontakta mig då. Jag kan både vara ett bollplank och ett stöd. Jag kommer ut till dig och din förening precis när du vill.